IT-säkerhetspodden sponsras av Nordlo, din nordiska IT- och digitaliseringspartner. Med strategisk rådgivning, ett nära samarbete och med ansvarsfull och innovativ teknik hjälper vi våra kunder att driva digitaliseringen framåt. Läs mer på nordlo.com. Det var ungefär 2 år sedan ChatGPT lanserades och sedan dess har det väl exploderat med flera AI-appar också, även åsikter och kanske en viss rädsla och oro och en hel del gutta övertro till den här tekniken. Men hur ser vi på det här nu efter 2 år? Har vi en mer nykter syn på AI-hypen? Vad är här för att stanna och vad ser vi kring säkerheten? Vilka användningsområden? Bra frågor. Det är så en hel del annat tänkte vi givetvis täcka det här avsnittet och grotta ner oss i. Jag heter Mattias Jadesköld och han som nyss pratade är ju naturligtvis Erik Salitis. Du lyssnar på IT-säkerhetspodden. Ja, det är sant. Ja, precis. Hur är läget då, Erik? Läget är bra. Lite grann när jag läser på det här pappret så tänker jag, hur länge får man behålla jobbet egentligen? Det verkar som att alla typer av saker man kan göra håller på att bli AI. Ja, precis. Det är väl det som man känner lite nu, att det är det man försöker forska. Liksom, vad är det här för att stanna och vad kommer försvinna liksom, i AI-mässigt också? För nu provar man väl att göra AI allt möjligt olika saker. Ja, det är röstaktörer, så att egentligen så skulle du och jag kunna sitta och bara skriva text och sen så får någon göra själva podden då, någon AI. Ja, precis. Bot. Och så bara så kan, nej, men de kan ju ta våra egna röster. Ja. Ja, just det. Det kan man. Det går bra. Ja, precis. Det är ett exempel, provat till exempel sådär och kört en röst, att man tar sin egen röst på svenska och så översätter de den till spanska till exempel, så är det min egen röst som pratar på perfekt spanska. Ja, vilket du inte kan. Nej, man kan väl beställa saft och sånt. Ja, precis. No tengo dinero vet jag vad det betyder. Vad säger du? No tengo ni dinero. Jag behöver inga pengar. Nej, jag har inga pengar tror jag. Jag har inga pengar, just det. Okej. Ja, bra. Nära. Ja. Men där hade jag i alla fall AI kunnat lätt översätta. Ja, eller hur? Så frågan är, hur länge kommer våra poddar finnas kvar innan allting tas över automation? Ja. Ja, men tänk dig att du sitter om några 10 år nu från nu och så säger jag vill höra en podd om vädret. Och så skriver man bara det och sen så kommer ett avsnitt färdigt med 2 fejkade programledare som pratar om vädret. Ja, precis. Du var inne på det också, din andra Amiga-podd till exempel. Du var lite inne på... Alltså. Ja, den är ju väldigt lätt att ersätta mig med. Ja, men alltså, du pratade om att göra en radioröst i den. Som kommenterar saker och ting. Och det skulle ju vara naturligtvis fullt möjligt med en som pratar perfekt engelsk dialekt. Ja, precis. Den kommer prata bättre än vad jag gör. För att min engelska är inte den bästa. Nej, du har till och med fått kritik för. Ja, just det. De sa att jag klarar inte av att lyssna på den här swinglish, sa de. Och då svarar jag, alla svenskar pratar på det här sättet. Bork, bork. Ja, ja. Men hur som helst i alla fall. Det skulle kunna vara lite ett coolt koncept. Liksom. Och då kan man undra hur lång tid tar innan en all typ av radiostationer är där. Ja, det kommer inte att ta allt för lång tid. Jag menar, det finns ju en radiostation nu i Spotify som du har en DJ som presenterar låtar och sånt. Ja, det funkar ganska bra faktiskt. Ja. Så ännu mera content och snart finns IT-säkerhetspodden i Indonesien. Eller någonting. Eller hur? Visst är det väl lite så att sen ChatGPT lanserades så är det någon slags före och ett efter. Ja, sen det är en vattendelare. Ja. 2023, det var väl ungefär sista året innan den nya tiden kom. Ja, precis. För det var där, ja. Någonstans 2023, det var där allting exploderade. Här är ett litet knep faktiskt. Om ni skriver minustecken, nu ska vi se, before 2003... Så kolon. I 2023, förlåt. Ja, just det. Då söker du bara efter saker och ting som fanns före 2023. Ja, i Google, ja. Ja, precis. Ja, just det. Som om man vill få bort det. För det är någonting som jag känner själv, liksom, att det här med att det är content, det är så otroligt mycket. Man ser liksom när artiklar är liksom automatiskt genererade. De innehåller liksom inget riktigt nytt sådär. Inga nya infallsvinklar eller någonting. Och sådär. Och när man stöter på... Jag tror jag har sagt det flera gånger förut i podden. Men framförallt när jag gör de här avsnitten. När man läser igenom olika typer av källor. Att det är väldigt vanligt att man kommer i princip på exakt samma artiklar. Fast från olika ställen.
Ja, just det. Jag läste någonstans så stod det här är bättre än att skjuta i mörkret. Och jag tänker, det är ingenting vi säger i Sverige. Däremot, I take a shot in the dark är ju amerikansk engelska. Eller, ja, just det. Även britterna antar jag, som betyder att söka, skjuta vilt. Eller vad säger man? Man vet, hittar inte vad man... Ja, en nålstack brukar man prata om svenska. Ja, precis. Det är väl lite som det kanske då? Precis, och det är sådana där översättningar ser man ju hela tiden. Ja, precis. Men det där tror jag att det är bara en tidsfråga innan det blir bättre. Jag kan också tycka så ibland när man använder ChatGPT för att översätta ett amerikanskt sätt att uttrycka saker och ting. Jag vet när vi har skojat och gjort sån här intron till de här avsnitten, att det blir väldigt amerikaniserat. Det blir så här, den otroliga Erik Salitis liksom och såna här saker. Så pratar inte vi i Sverige. Nej. Ja, du är väldigt duktig på det du gör, det är inte det jag säger. Men så pratar man inte i Sverige. Nej. Utan så är man så här, ja, lagom existent. Den hyggliga Erik Salitis. Ja, precis. Men att säga i USA så här, he's amazing och såna här saker. Mm. Det kan man ju slänga sig med. Men det är också bara en sån här... att det inte gör en slags kulturell översättning. Nej, saker. Precis. Det är nog väldigt svårt. Ja, det är det ju. För att, vad vet du egentligen om kulturen om du vet AI? Ja. Vad programmerar man in? Det enda de gör är ju att AI imiterar. Den tittar på ett ord, vad är nästa ord i följden? Ja. Och sen går den igenom sina LLM-er då, large language models, och tar reda på exakt vad den ska säga. Liksom. Ja, men det spännande saken är ju så här, i och med att de här språkmodulerna typ som i ChatGPT, om du frågar om hur många R finns det i ordet karriär, då kommer du säkert få 2 R. Ja, just det. Och sen för att de bryter upp det och så säger du så här, nej, det ska vara 3 R. För det är det väl. Ja, hur som helst, då tror jag man gör en riktig uppslagning i såna här saker. Men det där är såna här, för att den just bryter upp den till olika stavelser. Ja, just det, så räknar den det istället. Ja, precis. I alla fall är den. Så det är väl ett problem med det. Men det är väl lite såna här saker som de månader varit efter. Då. Men du, vi ser ju massvis med appar som kommer här, som härmar röster, gör bilder också, skriver text. Liksom. Men vad tror du är nyttan av det här kommer komma ut? Liksom? Nej, men det blir ju väldigt mycket så att det blir mycket billigare att producera saker. Ja. Om du till exempel gör voiceover så behöver du inte betala någon på Fiverr eller på något ställe och säga att hej, kan du prata in de här grejerna? Man låter podden, eller vad heter det, AI bygga hela introt. Ja. Och då kan du få vilken röst som du vill ha beroende på vad du har för möjligheter där. Och det är, jag har sett på en del av tjänsterna, där har de kanske 15 olika röster som du kan välja mellan. Ja, men liksom så här, att skriva bra text, göra bra bilder. Det finns ju ett problem med att det kan bli lite urvattnat. För att om alla företag som skapas upp här kör sina reklamkampanjer med ett AI, då kommer man ju till en slags godtycklig nivå. Men du kommer ju aldrig komma till något ställe där det blir nyskapande. Inte som det ser ut nu i alla fall. Liksom. Nej, men det är klart att det inte är nyskapande. Den tar ju allting som någonsin har gjorts. Ja. Och försöker göra någonting liknande. Ja. Så det blir ju en kopia. Och dessutom så har man ett annat problem. AI börjar mata sig själv. Just det. Det vill säga färdiga AI-produkter går in i AIs inläsning. Och helt enkelt gör att allting blir ännu mer stereotypt. Ja, just det. Och det är också lite problem om man tänker på det här du sa med jobb och såna här saker. Om du ska vara en fantastisk reklammakare, ja, men då måste du väl kanske jobba 20 år innan du kan bli den här nyskapande kanske, liksom, eller superexperten. Att harva igenom lite enklare texter och såna här saker, jag vet inte, men till, om vi tar det som ett exempel. Ja, den delen i sin karriär försvinner ju då helt plötsligt, att man tycker liksom, att det här kan ju lika en AI göra. Så frågan om folk kommer verkligen komma till den här nivån när man liksom har gjort de här 100 åren. Och nu pratar jag inte bara reklambranschen, det pratar om alla branscher liksom, på något sätt. Och så länge man är tvungen att göra 100 åren och bli riktigt bra på de där grejerna, så kan man ju inte ersättas av en AI. Nej, precis. Så jag tror att AI är till för att liksom lösa distinkta problem. Jag vill ha en röst som säger det här, eller jag vill ha det eller det. Däremot att göra en hel tjänst som du, till exempel en reklamare eller någonting, det tror jag inte du kan göra med AI, för att den måste ju få order någonstans ifrån. Ja, inte som det riktigt ser ut nu, nej, precis. Sen kanske det förändras, det vet jag inte. Men allting utvecklas ju hela tiden. Ja, och det här är ju ganska hett område. Nyligen så också tilldelades, eller man ska säga nominerades,
Nej, tilldelades priset då till John Hopfield och Brighton Jeffrey Hinton som Nobelpris i fysik. Just det. Och de var ju AI-grundare på det här OpenAI som har skapat ChatGPT då. Och de arbetade på Google nyligen då. Och de har faktiskt varnat också för risken för människans existens med AI. Men det var inte liksom, det var inte därför de fick priset då liksom för deras varning, utan det är ju för deras arbete med machine learning och såna här saker. Just det. Och det är lite märkligt att det är fysik just. För att jag tänker, är det det närmaste du har med datalogi? Ja, det är det väl kanske. Vad har vi? Fysik, medicin... filosofi, fred. Fred, litteratur. Mm. Ja, jag vet inte riktigt hur det ser ut med det här. Men i alla fall så kan man ju vara väldigt glad över att den här fysikpriset har delats ut till någon. För det sätter ju helt enkelt hela det här AI-fältet i spotlighten, så att säga. Ja, om det inte hade redan. Men det är mer av det. Jag är ju personligen väldigt positiv till det här med AI. Jo, men det är också. Det är också. Jag tycker det är häftig teknik så. Och det är ju det används ju jag använder det liksom regelbundet. Jo, samma här. I alla fall för att söka information och såna saker. Jag tycker den är väldigt bra på att sammanfatta text. Ja, precis. Sen är man ju alltid lite orolig för det här med hallucination också. Ja, det är ju det. Att den kan hitta på lite såna här saker. Ja. Men vi var inne på det förut med AI idag. Det var ungefär 2 år sedan som ChatGPT släppte. Så det har blivit ett liten vattendelare som säger... om jag säger att marknaden känns fortfarande lite ung, håller du med mig då? Liksom? Ja, det håller jag med om. Allting har inte riktigt satt sig. Och nej. Det är en hel del... det är väl lite Klondike, guldruschens glada dagar. Ja, det är väl lite det. Så här som att... Vi var inne på det, liksom, vi ser appar som skapar, genererar bilder, skriver text. Och det finns ju väldigt många sådana appar och de ser ganska lika ut. Man känner igen de här AI-genererade bilderna. Och grejen är att det finns en marknad även för att sälja tjänsten att göra bra promptar. En prompt är ju det du säger till AI, kan du rita den här bilden? Ja. Men du kanske inte riktigt är så bra på att få AI att rita just de bilder du vill ha. Ja. Då finns en tjänst som förenklar. Så du kan sitta med ett formulär och fylla i. Och sen okay. Så ställer de frågan efter det. Ja. Jag har ju använt den senaste tiden. Vi har ju bildomslag till vårt poddavsnitt ju. Så det är jag genererat. Och man ser det lite. Jag tänker på det förra avsnittet som är mask här. Liksom, jag känner igen de här typen av bilderna som är lite väl glänsiga och dataanimerade på något sätt. Som inte... ja, så en bild som jag såg som gjordes var av en båt och det var Midjourney som gjorde den. Mm-hmm. Och jag tyckte den var så otroligt vacker. Jag förstod inte att det var ett AI. Utan jag tänkte, vem är det som har gjort det här? Det är väldigt impressionistisk stil. Aha, liksom. Okay. Ah, ja. Och så var det någon som sa, den gjorde vi AI. Och då bara, okej. Okay. Ja, då kanske de har promptat in, jag vill ha en impressionistisk stil. Förmodligen, ja. Men den var väldigt bra bild. Ah, okej. Okay. Mm. Så det ser ut som en... På väldigt kort eller på väldigt gott, nära typ, på det avstånd som jag såg den, så att säga, man säger så, den såg väldigt riktig ut. Ja. Det kanske om man zoomar in så ser man att det är mönster och sånt. Nej, precis. Och sen som vi varit inne på förut, AI kom ju mer och mer i vår som stöd i vår yrkesroll, säkerhet. Vi har de här EDR och XDR skydden då, som utgår från, som samlar in all information om vad som händer i en dator och så tittar den på beteendet då. Just det är machine learning. CIEM-system där man samlar centrala loggar, brukar ha såna här UEBA, att man liksom trycker ihop alla loggar och sen bygger något beteendeanalys av det. Just det. Du sitter ju lite med CIEM-system nu och så försöker vara den här... och får se med verket av LogPoint. Ja, just det. Ja. Jo, det känns inte så AI faktiskt. Det känns så att där är det fortfarande den mänskliga hjärnan som regerar. Mm, just det. Man får lägga till den här webbdelen då egentligen. Mm. Det kan ju vara lite intressant. Sen den här SSE som vi hade, du och jag, ett poddavsnitt om för sommaren. Just det. Det har vi tittat lite närmare på nu också. Där är också såna här delar som att man... Det är oftast mycket kopplat till Zero Trust när man som medarbetare ansluter till olika applikationer och såna här saker när du är på resande fot eller även när du sitter inne på kontoret. Och, just det. Och den innehåller också en hel del liksom beteendeanalys. Så det här ser vi väldigt ofta att, i säkerhetsprodukter, att processa en stor mängd information. Just det. Men tror du att AI kommer ersätta till exempel en sån här SOC liksom?
Ja, det är också med människor som sätter ett sammanhang. Security Operations Center, alltså ja. Folk som tittar på larm och sånt. Och jag tror, jag kommer inte ersätta det, men det kommer att vara det som bygger konsolerna. Det data som kommer in, det kommer att vara AI som tolkar situationerna. Mm. Och sen får människan helt enkelt sitta där och säga att det stämmer, det stämmer inte. Liksom. Mm. Och på så sätt så får man fram till sist att den börjar bli riktigt duktig på att hitta fel. För det är en sak som gäller med AI. AI bra, människa bra, AI plus människa jättebra. Mm. Just det, det var ju såna här saker, det klassiska det här med att när det hittar på röntgenplåtar. Just det, bröstcancer, ja. Ja, just det. Då vet man ju det att ja, AI kanske är bättre på att identifiera det. Man skulle bara jämföra AI och människa, men kombinationen, att AI först bra. Tar det och sen människan som sätter sin sista blick på det. Mm. Ja, det är kanske någon sån översättning som vi kan se i socken, att man kan ta en otrolig mängd information från systemen. Systemen gör själva den här, sätter ett sammanhang och hur trovärdigt det är, och så gör människan den här sista blicken. Är det ett riktigt anfall eller inte? En sak som jag kan säga efter att ha suttit i en sock, ja. Det är att ungefär 98% är false positives. Ja. Det är en massa larm om saker och ting som inte betyder någonting. Mm. Och sen är de där 2% när någon försöker ta sig in. Just det, och det här är ju från AI, de säger att de är AI-baserade system eller machine learning. Och, men det blir bättre. Och, liksom. Ja, om man skulle vilja att sådana här system var helt autonoma idag, det vill säga stoppade, så fort de fick en sån här typ av larm, att de bara stoppade datorer och nätverk, då skulle ju varenda system krascha eller, eller stängas av. Om det var så mycket false positive. Ja, precis. Jag menar, däremot så kanske man kan ranka de olika grejerna. För många false positives har en ganska låg rankning. Mm. Det kan vara någon som loggar in och misslyckas ett par gånger eller något sånt där. Och... Ja, precis. Du, en liten cliffhanger. Jag tänker att vi ska titta på pentest som är ganska mänskligt. Och AI, för det börjar hända lite där. Men vi väntar där ett tag. Och så tar vi och ser lite på turerna just kring ChatGPT, för det har hänt lite där. Ja, just det. Är det okej att vi... Det tycker jag låter bra. Ja, men OpenAI är då... är ju, som det hittills varit, en non-profit eller icke-vinstdrivande firma. Då. Men också världens största startup som precis nyligen då har fått... $6.6 miljarder, en rekordstor finansiering. Mm, precis. Och det är ju för att de är först och bäst och störst och vackrast just nu. Mm. Det finns ju andra som kommer kunna ta över den rollen senare, men det är liksom det där den mesta forskningen kring AI händer. Ja, $157 miljarder är företaget värt. Just det. $157 miljarder. Ja. Och vdn där är 39 år gammal. Hur känner du då, Erik? Ja, jag har valt fel jobb. Ja, han har det där livet som du drömmer om, att åka runt i Monaco med sportbil och gå på champagneprovning. Ja, eller hur? Ja, precis. Ja, och det är flera stora techbolag som har samlat in pengar, bland annat Microsoft och Nvidia. Jag vet ju att Elon Musk var i början där också och samlade in pengar. Men han har ju hoppat ur där. Ja. Inte Apple har inte varit med till exempel. Då. Men nu är det ju så här att de har ju då valt att gå från non-profit till vinstdrivande företag. Just det. Och det är ju någonting som inte ses med blida ögon av herr Elon Musk. Och för andra heller, det finns en hel del kritik mot det. Ja, precis. Varför är han lite sur på? Han är ju nära inne på stämma OpenAI helt plötsligt nu då, liksom. Ja, han tycker ju att ChatGPT ska vara till för hela mänskligheten. Just det är nästan någonting lite grann altruistiskt över det. Ja, hur då menar du? Ja, det är ungefär som Wikipedia liksom. Ja, just det. Den får inte in pengar från... Den är inget företag liksom. Nej. Och den är till för allmänheten så att alla ska kunna hitta någonting. Och ChatGPT ska... Eller förlåt, OpenAI ska ju ta fram ny forskning som gynnar världen. Gynnar mänskligheten till och med. Ja, just det. Det är ganska bombastiskt på det sättet, ja.
Det är lite coolt. Men han tycker att, att de är för nära Microsoft på något sätt också nu. Ja, det känns som att Microsofts nya dotterbolag, tyckte han. Ja, just det. Och det vet jag inte om jag vill hålla med om att det är så mycket. Men däremot så, ja, det, person har jag inga större problem med det. Jag tycker att man kan driva det här som ett kommersiellt företag. Ja, det kräver ju lite. Jag var tvungen att titta på det. Vad innebär det egentligen att gå från någon profitbolag till ett vinstgivande företag? Det är inte bara det att man bara säger det och så bara kör man på liksom. Men i USA så innebär det att man får göra några steg i Skatteverket och byta sitt företag från non-profit till vinstdrivande. Man får nya, det blir andra regler kring skattemässiga och men non-profit ska betyda helt enkelt att du har en mer liksom att de tjänster som du skapar ska vara till för mänskligheten på något sätt. Just det, precis. Så att det är någon form av regel också som jag läst, att man får liksom inte behålla den här vad heter det nu, IP:n eller intellectual property när man byter till den här modellen. Så det ska bli intressant att se vad som händer med själva språkmodellen som ChatGPT har, som är otroligt bra, men jag kan ha fel där, det kanske är så att de får behålla den, men Så då kan man ju tänka sig, idag är ChatGPT gratis ju. Man kan logga in där med sitt Google-konto eller vad man har för konto och sådär, så kan du bara börja skriva. Det finns säkert någon slags gräns väl. Ja, jag tror att den har någon visst antal frågor du får ställa. Ja, något sånt där. Men i princip som Wikipedia som du är inne på, men det kanske är slutet på det. Ja, jag vet inte riktigt. Jag tror inte det. Jag tror att det kommer att fortsätta vara tillgängligt. Ja. Därför att det finns ett stort intresse i att hålla det igång. Och skulle nu ChatGPT börja kosta pengar så kommer någon annan förmodligen göra det gratis. Ja, just det. Ja, men och om det är så att OpenAI:s idé var att gynna mänskligheten, som vi säger, då kan man ju kanske titta lite på vad Elon Musk är upprörd över och vad som händer på hans område inom AI då. Ja. För det känns som han är den nya AI. Ja, han är lite Edison över honom faktiskt. Ja, precis. Det är lite roligt att säga att det är Edison, med tanke på att Tesla var ju Edisons största konkurrent. Ja, han jobbar ju för dem lite grann. Alltså. Tesla jobbade ju för Edison. Nej, det gjorde de nog aldrig. Jo, han tog fram igen en... Ja, det stämmer. Han gjorde det en liten stund, men sen bröt han sig loss och såna saker. Mm. Det många inte vet om är ju att Edison var ju inte bara någon sån här uppfinnare som satt hemma och gjorde sin glödlampa. Han var ju en stor företagsägare. Just det. Men jag tror väl att Tesla hoppar över till en annan konkurrerande. Ja, jag kommer inte ihåg det där riktigt. Men i vilket fall så lurade ju Edison Tesla på en hel del pengar. Så att... Ja. Ja, men det är en annan historia liksom. Nu har vi Tesla, då tänker vi på Elon Musk helt enkelt. Ja, bilen där. Ja. Och det var tre stora, de hade ett super-event här som jag tittat på i veckan. Jaha. Och där man pratade mycket om autonomous. Ja, självgående. Självgående helt enkelt. Precis, du behöver ingen människa längre. Nej, jippie. Mänskligheten ska ut. Det kanske det som gynnar mänskligheten. Ta bort mänskligheten. Ja, det blir mindre krig i alla fall. Ja, precis. Ja, det kanske blir. Ja, utan människor, ja, helt. Tre stora nyheter. Ska jag dra dem där. Först var det en cybercab. Mm-hmm. Det är liksom en taxi då, som är helt utan ratt och pedaler. Som han kom in glidande i på scenen där, kan man säga. Mm-hmm. Ja, det där har jag... Och han tog upp det här liksom med att det här kommer rita om städer totalt. Det har jag tänkt på, lekt med tanken själv lite så här mycket. Att tänk om du hade bara sådana bilar på vägen. Mm. Ja, du skulle inte behöva några parkeringar in i stan. Ja, de skulle hitta något stort parkeringshus i närheten och så staplar de upp där. Ja. De som inte används för närvarande. Ja, precis. Och sen klickar du med mobilen så helt plötsligt har en bil utanför... där du står och så hoppar du in i den och så kör den fram det och så håller du på sådär liksom. Så det blir ett nytt sätt att... Men om jag tänker så här, om det här ska ersätta folks bilar. Mm. Jag menar, taxi har ju inte ersatt folks bilar. Folk kör ju bil trots att det finns taxi.
Ja, precis. Så vad får mig, nu har inte jag körkort så jag kanske inte kan säga det, men om jag hade haft körkort, vad skulle få mig att säga jag kör taxi hela vägen? Nej, priset tror jag. Det är priset. Ja, det tror jag nog. De menar ju på det att de kan komma lägre än kommunaltrafik och såna här saker. Just det. Och sen är väl också då att, ja, människan är ju en stor bidragande faktor till att det blir köer. Just det. Människor kör ju lite känslostyrt liksom. Man provar och byter fil där för att det kanske går snabbare, eller man stannar och tittar på en olycka som har hänt, eller vad tusan det kan vara liksom. Mm. Och det skapar ju liksom följdeffekter att det går långsammare och sådär. Tänk om alla bilar var helt liksom förelösa, som bara var ett stort nät av datorer som rullar fram. Och de skulle kunna prata med varandra via någon form av lokal radio, alltså typ radiolänk eller någonting. Så ja, att något sånt där. Bilarna är i närheten av varandra och talar om var de är hela tiden. Ja. Så undviker man en krock. Många krockar händer ju för att folk inte håller avståndet till nästa bil. Ja, precis. Och det kan du helt och hållet få bort, för AI-systemen kommer inte att tillåta mer än ett visst antal meter ifrån då. Ja, precis. Och så fungerar ju Tesla bland annat idag, liksom, att den kan ha sensorer och såna här saker, och det gör många moderna bilar. Så det var den Cybercab, och sen var det också en buss som jag bara såg liksom, som ett, ungefär kanske innehåller 20 platser. Ingen sån här jätte-SL-buss, men en mellanstor, en sån här transitbuss eller något sånt där. Du vet att det finns något liknande i Sverige. I Kista så finns det en buss som åker mellan två områden. Just som det. Är helt automatiserad. Ja. Ja, men så någonting sånt då egentligen. Och, tror du så här, om man skulle riva alla, för han visar upp det, att då ska man riva alla parkeringshus och parkeringsplatser och bygga träd och parker och såna här i staden. Tror du att USA skulle bygga parker av alla gamla parkeringshus? De bygger nog shopping malls. Ja, något sånt där. Ja. Någonting nytt. Affärsområden liksom. Ja, tyvärr är det väl liksom ekonomin som styr, och att bygga lite träd och lekparker är inte det som står på listan. Nej, jag tror inte det. Profit. Men sen var det den tredje, Optimus. Just det. Som är en humanoid. En till liksom. Vad är det, en humanoid? Det är en robot som ser mänsklig ut. Han ser ju inte mänsklig ut. Han ser ut som vilken robot som helst från en tecknad, eller från en sci-fi-film liksom. Ja, exakt. Men den är humanoid på att den har två ben och två armar och ett huvud liksom. Ja, och fingrar och grejer. Och står upp på två bakbenen så att säga. Ja. Det är skillnad från den där hunden. Det, ja. Jag tror det är Boston Dynamics tror de heter. Ja, de, ja. Ja, och den hunden är ju så häftig liksom. Ja, den tycker jag är cool. Jag har sett när de puttar på den, när den bara parerar med benen. Ja, precis. Den kan knappt knuffa om kullen liksom. Ja. En reflektion jag har med såna här humanoider är, rent generellt så brukar det nästan aldrig funka när man översätter någonting i den fysiska köttvärlden direkt till tekniken. Nej. Vi har haft så här liksom exempel på att när man har byggt såna här digitala shoppingmål och ska gå runt och shoppa och såna här saker. Det är mycket bättre med vanlig webbshop liksom, på en internet. Men skulle det här vara bra? Liksom, varför är människan den perfekta fysiska varelsen? Ja, det vet jag inte. Mänskligheten säger nog det om sig själv liksom. Ja, precis. Okay. Men egentligen så är vi ganska mediokra på det mesta. Det är liksom, vi kan inte springa lika snabbt som en gepard. Vi kan inte klättra i träden lika bra som apor och så vidare. Nej. Men vi har ju en hjärna och tumme och pekfinger som man kan, det kallas för opposable thumbs. Ja. Så att man kan röra och operera verktyg på ett sätt som djur inte kan. Just det. Ja. Så att jag menar, och sen så är dessutom är vi kapabla att röra oss långa avstånd utan att vila. Mm. Så att jag menar, det finns ändå en hel del att säga. Roboten måste ju göra alla dessa saker lika bra som en människa. Just det. Det är därför den är byggd som en människa liksom. Ja. Ja, och lite fakta om den då. Elon Musk säger att det kommer bli din egen C-3PO eller R2-D2 ungefär. Blip, blip, blopp. Ja, blip, blopp. Snarare C-3PO i så fall. Ja, verkligen. Om man kan sin... But sir, you must... Ja, precis. Det ska bli billigare än en bil. Ungefär $30,000 ska den kosta. Mm, billigare än en bil. Du får en ganska bra bil. Och man ser på filmen här, den ska kunna gå ut med hunden med dig, passa dina barn och passa upp på dig själv då. Vattna blommor och hälla upp drinkar till dig och städ och allt man kan tänka sig vara. De lata hurrar liksom. Ja.
Men jag vet inte, jag tänker så här, även om man har ett husdjur som det där ska passa, säger vi. Mm. Då kommer ju husdjuret ty sig till roboten och inte dig. Ja, precis. Så du får en hund som ser roboten som matte eller husse eller vad man vill. Ja. Och du är bara någon som hänger med där. Och man kan ju undra varför man skaffar en hund i första ögonblick om man ändå ska ha en robot som ska ut och gå med den. Ja, det är precis, det är ju sällskapsdjur liksom. Ja, det är liksom lite idén med det. Samma sak med att vi kan ta så här, skulle du vilja ha en sån robot som lagar mat åt dig och går, ja, och handlar och grejer? Absolut, det skulle vara jättekul. Ja, det är läskigt bara när ögonen lyser rött. Då är det dags att springa. Ja, precis, det är så här. I'm sorry Dave, I can't do that. Just det. Vad är det för någon nu igen? Det är ju HAL 9000. Det är ju på 2001. Ja, just det. I'm sorry Dave. Ja, mäktigt. I can't do that. Då tänker jag så här. Ja, jag kan också tycka att det låter ganska trevligt. Men nu drar jag lite stora paralleller. Ja, visst. Sen liksom vår digitalisering har börjat, som har pågått ganska många år, då har vi ju på något sätt byggt ett API mellan människor. Ett gränssnitt mellan människor. Ja. Mellan mänsklig interaktion. Och jag skulle påstå att mänsklig interaktion är ju det som gör oss till människor. Ja, det är det vi känner att vi behöver. Kontakt med andra. Ja, och det är det som skapar liksom glädje, sorg, vrede kanske, men lycka, kärlek, allt möjligt sådana saker. Och om vi gör... den här digitaliseringen är fantastisk på ett sätt. Men tänk liksom, förut gick man in till bankkontor, stod man på kö och pratade med bankman. Ja, men nu gör ju allting mycket smidigare via appar och såna här saker och, just det, och så. Men om det är så här att du ska ha en robot som passar dina barn. Mm. Ja, då är ju frågan, vem är pappa då? Ja. Och varför skaffar du barn liksom? Är inte en del att alltså du utvecklas ju själv om du, om du uppfostrar barn till exempel. Just det. Och de utvecklas av att bli uppfostrade. De ska ha en robot som gör emellan. Och man kan ju tänka sig, ja men det kan ju vara smidigt någon gång i månaden om man ska gå ut på restaurangen eller vad kan vara. Men det kanske inte slutar där om det är för smidigt. Nej, precis. Och då tar du bort själva anledningen att, ja, helt enkelt föröka dig. Ja, precis. Och vad finns det för någon mänsklig interaktion kvar då i så fall om det är en robot som gör någonting? Vad ska jag göra? Se om hunden går ut och går med, eller vad säger, om roboten går ut och går med hunden. Ja, vad ska jag sitta hemma då? Du ska sitta och doomsurfa på Facebook. Ja, exakt. Som ändå är AI-genererat content liksom. Ligger och bara scrollar på massa. Jag vet inte. Jag kanske så här, har blivit en sån som bara ser lite skeptisk på tekniken, men jag kan tycka att det är lite. Och det är inget ont om Teslas just robot så. Utan hade inte Tesla funnits så hade det varit någon annan som hade byggt det. Det är ju liksom mänsklighetens utveckling. Ja, här är det något coolt område. Hur långt kan vi gå med det här liksom? Just det. Och nu tror jag att den där roboten är ganska primitiv. Det har de varit hittills. Alltså relativt den uppgift du tänker dig. Mm. Du har ju en idé från mycket litteratur och film vad en robot ska vara för någonting. Och den här är nog bara typ hälften av det. Ja, precis. Liksom så här, om man tänker sig, jag kan tänka mig att en sån robotdammsugare vi har idag, att den är de här små runda som åker längs golvet, de är nog betydligt mer effektiva än om man skulle ha en sån här humanoidrobot som ska in i kläkammaren och rota fram en dammsugare och koppla in den. Eller vad roligt. Kanske fritrycker in sladden direkt i örat. Någonting. Örat, ja. Ja, vi säger örat. Ja, precis. Jag tänkte, nej, men vi säger det. Och så sen startar dammsugaren. Men, ja, jag vet inte. Det ska bli intressant att se. Mm. Den ska ju börja säljas, den här rackan, i slutet av 2025. Okej, då får vi se. Alltså, det största problemet tror jag kommer vara batteriet med det där. För det är jämnt och ständigt, oj, slut på batteri. Ja. För ju bättre batteritekniken är, desto mer krävande blir elsystemen. Ja, kanske gå på kärnkraft. Ja, härdsmälta. Det är det man tänker på. Liksom. Men jag vet att det har diskuterats förut att driva saker med kärnkraft. För man behöver bara byta batteri var tionde år eller något sånt där. Ja, man var lite mer öppen till den idén ungefär på 50-talet. Då hade man bilar som åkte runt på en liten kärnreaktor i Man hade byggt en Ford som var en...
prototyp, men den användes aldrig. Nej, okej. Jag tror nej. Någonstans de insåg att det är ett problem när du krockar med dem. Precis. En atomubåtar och grejer som kan åka typ 7 år under vattenytan. Ja, det var lite som ett sidospår. Ja, men det här är ju lite coolt. Det är en cool tid vi lever i. Jag ser mycket fram emot det här. Jag kan tycka, liksom, tänk, just framförallt de här bilarna, det tycker jag verkar rätt ballt. Liksom. Tänk åka på en bilsemester och så bara, då kan man bara ägna sig åt att bara umgås i bilen, liksom, ungefär. Så att... Och roboten kommer aldrig tröttna på när barnen säger, är vi där snart? Är vi där snart? Ja, precis. Men det lite roliga, vi ska snart prata om pentest. Så då är vi tillbaka på säkerhetsspåret. Men lite, jag såg filmen Total Recall. Just Arnold det. Schwarzenegger från 1990. Just det, ja, men den var bra. Ja, men det roliga där är att de taxibilarna som är där, då är det liksom en robot som sitter framme i försätet och styr bilen. Just det. Då hade man liksom inte riktigt tänkt på att man kunde ha... Att det kan jag tror att det har med filmiskt att göra. Ja. Om du verkligen vill visa att det är en robot som styr bilen, så måste roboten synas i bild. Ja. Annars är det bara en konstig bil som inte har någon rött. Men jag ska komma till att bilarna i Total Recall, Total Recall, ja, de är väldigt lik de här Tesla Cybertruck. Det är så. Ja, väldigt lik. Det är nästan identiska. Jag tycker ändå att Cybertrucken är så jämrans ful. Det ser ut som, jag vet inte vad man har gjort med en osthyvel. Nej, jag tycker den är lite cool ändå. Men har du sett testet när de lägger morötter? Ja, och klipper av dem. Ja. Det är så här, nej, det där är inte rätt. Ja, alltså bakluckor kan automatiskt stängas. Du vet, de flesta kan ju, den moderna bilen, man trycker på en knapp. Men det finns en slags sensor så att om man ska ha fingrarna emellan så lyfter den upp då. Ja. Så de testade det här med morötter. Och de har klippt av dem, jag vet. Ja, den där Cybertruck var ganska brutal. Det var liksom, det var morots. Ja, det är det jag säger. Det var en ganska dålig. Men jag vet inte, jag ska inte klaga över den. Den verkar vara ganska medioker bil alltså. Ja, det vet jag inte. Ja, precis. Jag tycker den ser lite cool ut. Men just om man tittar på den filmen så kan man se otrolig likhet i alla fall. Pentest AI då? Det har poppat upp lite såna här saker som är helt självgående. Vad tror du om det? Jag tittade igenom några videos där de visade de där produkterna. Ja. Och de verkar ju allmänt kompetenta. Ja. Så jag tror absolut att man kan automatisera pentester. Med AI då, helt enkelt. Ja, det tror jag. Däremot om det är bättre än att hyra en pentestare, det låter jag vara osagt. Ja, för det vi tittade på var det här Horizon 3. Mm. Det låter som ett dataspel ju. Ja, just det. Det ser lite spännande ut. Jag vet ju att en kollega till mig ska faktiskt testa det. Ja, vad roligt. Ja, så att jag är väldigt nyfiken på resultatet där. Hur det kommer bli. Det jag kan tro att den är bättre på än en pentestare är att hitta mera möjligheter, opportunities. Ja. Därför att man försöker hitta en väg in. Och den här kanske kan hitta alla vägar. Därför att den går igenom. Den nöjer sig inte bara med att hitta de vanligaste för att kunna ta över systemet, utan den kan rapportera en massa saker. Ja, just det. Det tror jag är intressant. För att då blir det ju mer av en säkerhetsanalys. Men det ingår ju på något vis. Om du gör ett pentest så rapporterar du ju också sårbarheter du hittat och använt. Men det låter som att det är otroligt kraftfullt också. Tänk om du bara, ja men jag liksom, det var väldigt enkelt gränssnitt. Så här, jag klick liksom, och så bara start pentest och så går jag hem för dagen. Och sen när man kommer tillbaka har den kört SQL injection, spelar miljön, så allting bara ligger och brinner liksom. Ja, precis. Det är ju en risk. Ja. Det är ju en risk som även en vanlig mänsklig pentestare kan göra. Ja, det har ju du drabbats av någon gång. Ja, fått lite arga chefer. Som det har hänt en gång exakt. Ja, jo, men det var en ganska rolig historia. Jag lyckades få att mitt namn kom upp som alla namn i en databas. Ja, just det. Det var bara att återställa databasen. Det var helt enkelt. Ja. Det var bara teamet som höll på med databasen kanske inte var sugna på att göra en återställning. Men det här var ju inte i produktion liksom. Nej. Men ändå, ja. Men man tänker så här, burp suit och såna här saker, eller med ett exploit, det använder väl angripare också, eller? Ja, det kan de göra, men jag tror att det är mer vanligt att angripare faktiskt tittar på vad de ser med hjälp av F12-konsolen. Ja, okej. Jag tror att de kan absolut använda verktyg. Hackare är bra på det, men jag tror att det är mer vanligt att det är pentestare och folk på den Red Team-sidan som använder det. Just det. Men om man tänker sig sånt här autonomt pentestverktyg, det måste ju vara lite drömmen för en angripare.
Ja, verkligen. Bara knappa in en webbadress och sen bara köpa. Då kan vilket scriptkiddie som helst göra en hack. Ja. Ja, jag vet inte. Jag tror att den här teknologin kommer att gynna den försvarande sidan mer än den attackerande. Mm. Därför att en hackare behöver bara en väg in. Den som försvarar måste veta alla sårbarheter och hela status i systemet. Men det som är lite coolt med den här AI-genererade, den här som vi har tittat på, att man på något sätt skulle kunna installera den i sin miljö, så låter man den köra igenom ett pentest av sin verksamhet, kanske halvårsvis eller kvartalsvis då, liksom. Just det. Så har man ju alltid någonting att jobba med liksom, för att tajta till. Just det. Jo, men så ska man göra med pentester. Ja. Man kör varje halvår eller varje år eller vid varje stor release av en ny programvara och sådana saker. Ja, just det. Så det brukar vi rekommendera. Men hur pass bra tror du att ett sådant här pentest kan bli? Tror du att du kan bli ersatt helt? I framtiden, absolut. Det tror jag. Ja. Däremot just nu så vet jag inte. Jag tror fortfarande det är väldigt mycket byggt på att det ska sitta en människa och tolka rapporterna. Ja, det är väl kanske det som fortfarande kommer bli det. Liksom. Att det ska bli någon som sätter igång det här och hanterar rutiner runt omkring och sen på något sätt tolkar det. Ja, just det. Och som jag säger, jag menar... Vi kommer ändå bara köra rapporten genom ett AI-verktyg. Snälla, skriv det här för en chef som inte fattar teknik. Och så bara, okay. Ja, visst. Du har blivit ägd. Ja, precis. Nej, men du måste ju ändå klippa rapporten in till ett annat AI-verktyg för att få det lättförståeligt. Så det är väl det du kommer göra i samtiden. Så du sitter och kopierar med en AI. Det är verkligen den enklaste biten av arbetsuppgiften. Att klippa och klistra, det är vad som är kvar till oss. Ja, precis. Ja, det kommer... Ja, nej, men så kan det väl bli då. Nej, men så att... Ja, men det kommer, när du säger framtiden då, vad skulle du tippa då? När tror du att AI kommer vara lika bra som människa på pentest? Ingen aning. Får jag gissa 5 år? Det är en total gissning. Mm. Det beror ju väldigt mycket på om vi får någon form av backlash mot det här. Folk börjar sätta sig emot AI. Jag tror inte det. Nej. Men det är ändå någonting vi måste lägga till. Att det kan finnas ganska många intressen som inte vill ha bli ersatt av AI. Ja, det kan det vara. Jo, men man tänker ju den här Optimus Tesla-roboten. Mm. All typ av det här hushållsnära tjänster kommer ju då försvinna, kan man säga. Ja, i Japan så är de väldigt duktiga på robotik. Ja. Och där har de redan robotar som är sjuksköterskor. Ja. Och det är mest sådana uppgifter som att lyfta gamlingar från sängen ner på en stol eller någonting. Ja, just det. Och kanske hjälpa dem med hygien och sådana saker. Ja. Men det finns, och japanerna är otroligt framme när det gäller robotik. Ja, och det där med att vända folk, det är ju... Det är ju bra om en robot kan göra. Ja, för det är ju ganska, det är en viktig del i vården. Mm. För att man inte ska få liggsår och allting möjligt såna här saker. Just det. Men det är också ganska tidskrävande. Precis, och där kan man förstå robotar. Det är mer en fråga om att en sån här robot som Optimus, den är någonting som letar efter ett anledning att existera. Att existera. Ja. I sig så har den inget syfte. Nej. Någon måste sätta den när du ska göra det här. Ja. Och det är ju, jag menar, en brödrost har ett syfte och det gör bröd. Ja. Och sen, vad har roboten för syfte? Ja, precis. Den kommer kunna ta ut 2 skivor bröd och stoppa ner brödrosten åt dig. För det är så lågt så att jag klarar av det. Nej, det är bra. Ja, precis. Men den kommer aldrig säga till dig så här, nej, men är du inte lite sugen på lite macka nu, eller? Den känner av mitt blodsocker sjunker. Ja, precis. Så han, du behöver äta nu. Ja, som om jag inte visste det själv. Ja. Slutar man att sitta och proppar i det. Man kommer hacka den så att du kommer behöva 40 000 kalorier om dagen. Ja, just det. En annat problem också som varit inne på, det är om informationsläckage är en ganska viktig aspekt. I alla fall när det kommer till det här med chatt eller liksom med såna här textgeneratorer då. Nu ska vi inte gå in på hela diskussionen om moln och privata delar och såna här saker. Det är en annan historia. Så, men om man till exempel klipper in företagshemlighet information i de här liksom gratisvarianterna av ja, men typ som ChatGPT, men då spar ju de det på det datat. Det är ju det som hela språkmodellen bygger på. Just det. Så att det är ju någonting som man måste tänka på. Ja, det är ju publik data du håller på och processar. Ja. Är det så att du har hemlig data, då ska du inte använda AI, tror jag. Nej, precis. Eller möjligen du har en privat AI. Det är ju också en sak. Du kan ju, om du har en
tillräckligt kraftfull dator köra någon language model på den. Ja, precis. Det är precis. ChatGPT bygger ju på deras LLM eller Large Language Models som du kan ladda ner. Du kan ju köra dem i Azure till exempel också då, liksom, och så vidare. Och då lagras det ju inte publikt så vem som helst kan se det. Nej. Då lagras det ju din molnleverantörs då, men det är väl... Det är ju en annan fråga som sagt då. Men det är väl det första steget som man ska göra om man vill ha AI i sin företagsmiljö, om man ska jobba med det i olika verksamhetssystem. Då ska man nog bygga upp en sån motor lokalt, och det är inte så komplicerat. Nej. Det finns ju mycket alltså då återanvänder. Man behöver inte bygga upp en helt ny LLM språkmodell, utan du tar det befintlig liksom. Just det. Och sen så använder du den privat då, så att säga. Ja, exakt. Ja. Ja, men lite avrundningsvis då. Ja, vi har haft en intressant diskussion om allting som har med AI att göra. Och om 2 år så kanske allt det här inte stämmer längre. Ja, precis. Det är mycket snabb utveckling. Ja, det är ju det. Vi får väl ha lite sån här återkommande egentligen. Men du, det passar ju upp, liksom poppar upp massvis med såna här saker också. Man ser också den här effekten av att den hallucinerar. Ja, det är just det. Konstiga texter, roliga bilder också. Det kan bli så här sjuka filmer som man ser. Sett sex där. Fingrar och sådana saker. Ja, precis. Massa konstiga saker. Men det här kommer nog snabbt bli bättre, tror jag. Ja, det tror jag. Det jobbar de ju på. Allt det här är ju de medvetna om. Ja. Så, vi får se. Den här Optimus, som Elon Musk säger att det här kommer bli den största... Det här är den största... uppfinningen någonsin. Ja, det kan han ju tycka. Jag vet eller inte. Är det bara en brödrost med fingrar? Det är en brödrost med fingrar. Där man tryckte in ChatGPT i huvudet. Ja, det får vi se. Ja, det får vi se. Om en vecka så blir det ett nytt avsnitt av IT-säkerhetspodden. Tack för att ni har lyssnat. IT-säkerhetspodden presenteras i samarbete med Nordlo.